doma. Eh? Som rädd, så bör jag bara bära ägna. Där borta, ovan då. Då går en bit ovan så, men som är där borta. Nu ser du hur mycket plöver. Ja, så mycket plöver. Tänta bilder, långt, tänta bilder. Så du går en bit ovan så. Och så är där borta. Kastupa. Kasi ato mat. Kastupa ito mo. Nain. Nada di na dare entrik sa tora pa ito mo. Nasa tora son, doska le viske na dare de chenarengo.